Klockan är 6 på morgonen och jag är fett glad över att ha vaknat så här tidigt. Jag har inte vaknat så här tidigt på jättelänge. Så jag ska äta min frukost, kolla lite på YouTube och sen så ska jag dra igång och jobba på en gång. För att vid 11:30 ska jag dra och fotas tillsammans med Ronson och Momo. Det kommer bli skitkul. Och ja, det är nog det jag ska göra. Alltså jag har så många videos att redigera. Och det här kommer bli ännu en till video att redigera. Men så att det är bara att sätta igång. Nu har det gått typ 6 timmar sedan jag sist vloggade. Och gud, alltså... Jag somnade faktiskt om i typ en timme och sen så fick jag inte så här jättemycket gjort och det stressade mig ganska mycket. Men nu så har jag fixat mig, fixat håret och sen så har jag med mig saker som jag ska fotas i. Så den här videon är i samarbete med Junkyard och med den här rabattkoden så får du så här många procent när du handlar där. Jag väntar på Ronson och Momo, vi ska dra och fotas lite på ett så här hemligt ställe i Stockholm. Jag ser så himla fram emot det, men nu drar vi. Nu är vi här, alltså kolla vad snygg basketplan, jag dör. Och här är Ronson, det är han som ska fota oss. Glöm inte att följa han på Instagram också. Men Ronson kommer hjälpa mig att filma lite kläder som jag fick från Junkyard. Han kommer klippa ihop en snabb lookbook åt mig, min broder från en annan moder. Är du kär? Ronson. Abo. Ja. Det kommer på det. Mamma. Momo här. Ej, fan vad fint det är alltså. Vad är vi snuppen? Vi håller på att fota, eller? Vi fotar. Vi fotar lite. Ey, lyssna, det här är faktiskt min första photoshoot. Och det är Pim som övertalar mig att göra det, alltså jag tycker typ det, alltså det var kul. Det känns lite konstigt, men det är fan kul alltså. Jag har Ronson här, mästerfotograf. Hur känns det, Ronson? Går det bra eller? Ja, men jag är bäst, alltså, jag är bäst av alla för det. Du är fan bra på foto, bro. Du har talang grejer. Nej, tack. Om ni någon gång har sköna fotografier, ni kontaktar Ronson. Förstår ni vad jag menar? Äntligen hemma, det gick skitbra. Och jag är hemma med Ami. Och vi ska kolla på Queen of the South. Alltså ni måste kolla på den här serien, den är så jävla bra på Netflix. Jag tänker inte ens berätta vad det handlar om, ni får liksom kolla in det själva. Men ja, det är det. Och sen så om typ 2 timmar så ska vi vara på Kostiks grillning slash födelsedagsfest slash, jag vet inte vad det kallas för. Okej, klockan börjar bli mycket nu så jag ska klä på mig och dra dit. Kan ni göra så här? Om ni kan göra det, skicka en bild på det. Jag tror inte på er. Jag ska fixa mig nu och jag läste nu att temat var typ classy. Och jag är inte så classy av mig så jag vet inte hur det här ska gå till. Vi får se. Nu har jag fixat mig. Vänta, ni ska få se hela min outfit. Älskling, kan inte du filma hela min outfit? Jag vet inte vad jag ska säga.
säga. Det här är min outfit som jag ska ha på mig idag. Jag kan tyvärr inte säga vart de här kläderna är ifrån, eftersom att jag är ett samarbete med Junkyard. Så ser jag ut, är jag fin. Vi ska faktiskt cykla, för jag har ingen busskort. Så jag ska försöka cykla i klackar. Det här kommer bli jättespännande. Jag önskar mig lycka till. Det är hon! Hallå, det är du där! Shit, Oh my god! Gang, vad händer jag? Både jag! Är det Liban jag? Är det jag? Är det bara jag? Jag ser mig själv! Du va? Kade, vad är det? Nu är jag äntligen hemma och har tagit bort sminket och liksom, jag orkar inte duscha. Jag är äcklig om jag inte orkar duscha. Jag tänker att det är mycket skönare att vakna upp imorgon och duscha. Jag har fortfarande lite smink kvar, men vad gör det? Jag tänkte lägga mig ner i sängen och gosa lite nu och kolla på film. Klockan är 00:23 och... Oh, I look like a crazy person. Ja, men så det ska jag göra nu. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här vloggen. Jag hoppas att ni tyckte om den. Jag pratade inte så jättemycket. Jag funderar på att vlogga igen imorgon. Vi får se. Vi får se om det blir av. Om inte, så godnatt. Cause you the boss. For real, want you to show me how you feel. I consider myself lucky, that's a big deal. Wow.